Arvid Lindqvist. Nu har jag skrivit en ny bok. Kärven heter den. Och utspelar sig på en fyrö långt ute i havsbandet här utanför oss. Dit åker 7 stycken före detta gymnasiekompisar som har en återförening 25 år efter att de gick ut gymnasiet. De tar en snabb båt ut till den här fyrön där de ska vara och grilla, dricka öl, prata minnen. Men det går inte riktigt som de har tänkt sig. För att ni ska få en bild av hur långt ut det här ligger kan jag visa på sjökortet. De börjar alltså här inne, ungefär där vi är nu. Och så åker de hela vägen i farleden ut till kärven som ligger där. Fyran som ligger där ser ut så. Utan att avslöja för mycket så blir de av med sin båt, alla sina mobiltelefoner. Och eftersom det är midsommarafton, den dag de som för evigt fryser kan söka sig till värmen, så börjar de drunknade att komma upp ur havet. Och de är hungriga. En av de få saker som de har kvar efter att ha blivit fråntagna allting, det är sin gamla bergsprängare med ett antal kassetter. Och den musik som de har spelat när det här otäcka börjar ske, och som alltså blir en slags soundtrack till den här historien, är musik utav de här två herrarna. Den här boken kommer inte att ges ut som bok i vanlig bemärkelse. Den kommer endast finnas att få tag i som MP3-bok, ljudbok, som jag har läst in själv, eller som e-bok. Men för att ni ska få någon slags aning om vad för slags bok det är utöver det jag berättar, så har vi den här bilden. Som jag tycker ger en ganska god fingervisning om vad det är för slags berättelse man har att vänta sig om man skaffar den här boken. Jag ville skriva en enkel historia. Jag ville skriva en rak monster-zombie-historia. Inte med psykologiska förklaringsmekanismer för monsterna, utan bara monster som är intresserade av att äta upp människor. Och för att hindra mig själv från att göra det för psykologiskt komplicerat, så satte jag upp en tidsgräns. Det fick ta max 35 dagar att skriva den här historien. Och jag satte också upp ett stort papper på väggen för att ha någon slags visuell referenspunkt för att komma ihåg vilken typ av berättelse det var jag höll på att skriva. Här har vi det. Här har jag då gjort lite olika, satt upp lite bilder utav hur jag tänkte mig att mina människor skulle se ut och vara. Där är de där. Här är kärven, själva fyren kan man se där. Och här, här är då strecken som jag har gjort för att markera eller hur mycket jag har kvar att skriva. Ja, det var allt jag hade berättat för ögonblicket. Jag hoppas som vanligt att ni kommer att tycka om den här berättelsen. Mycket nöje.